Krediter, krig och AI, en giftig treenighet för marknaden som vi fortsätter att dissekera här i studion. Varmt välkomna till Börslunch. Äntligen måndag och ny marknadsdramatik över Stockholmsbörsen är beskedlig med en nedgång på 0,3% denna 16 mars. Vi fortsätter ha lite kreditfokus eftersom det är en aktuell puck. Vi har toppuppställning även idag. Kristoffer Malmström på Rich Capital sitter bredvid mig och där har vi Magnus Tyny på Simplicity. Ganska lugn dag. Vi har olja över 100, en liten börsnedgång. Ingen orkan direkt. So far så verkar det lugnt. Vi har haft månadsmöte så jag har inte kollat så mycket på marknaden än. Det är ingenting att se. Det känns som investerarna generellt, alltså i vår tillgångsklass, även andra tillgångsklasser, är ändå relativt positiva och tänker att det här ska gå över ganska fort, helt enkelt. Vi snackade mycket om Dometic i fredags och bolaget har en telefonkonferens som började klockan 11. Där pratar Juan Vargas vd om att en försvagning på marknaden som förknippas med USAs pågående krig med Iran. För 2 veckor sedan var vi optimistiska om 2026. Nu är frågan om oljepris och inflationspåverkan. Om kriget över nästa vecka är det en situation, om det var i 6 månader, en annan. Intressant ändå att man faktiskt ser och inte bara befarar kanske en nedgång. Tolkar jag det här telegrammet som Dometic är ju aktiva på bondmarknaden också. Ni äger inget av dem. Någon kort reflektion? Ja, vi har följt Dometic ganska länge. Vi tycker ofta att det prisar för dyrt i förhållande till risken. Det är ett cykliskt bolag och de är mot konsumenten. De är exponerade. Sen så har de fantastiskt kassaflöde ofta och det är lite av en darling i den nordiska marknaden. Den här slopade utdelningen, tankar? Ja, nej, men personligen, nu är inte jag expert på Dometic, men jag har sett så ligger väl skuldsättningsgraden någonstans runt 3,3. Jag tror jag läser kovenanten ligger runt 3,5, så att det är ganska tajt i förhållande till bankkovenanter, och då låter det väldigt sunt att ställa in utdelningen och inte behöva riskera att göra en ny emission senare. Det skulle nog vara precis värre för aktieägarna. Jag är fascinerad att aktien reagerade så väldigt negativt på det beskedet. Ja, aktieägare gillar inte slopad utdelning, verkar det som. Nej, och det är positivt för krediten som Kristoffer säger. Sen undrar man då, vad ser de mer framöver? Är det... Nej, men det från aktie, nu är inte jag aktieinvesterare själv, men det är, från verkar man ju vara extremt fokuserad just på att få den där utdelningen, vilket jag kanske inte tycker är alltid särskilt rationellt. Och du har en vän i mig. Jag tycker att det verkar vara för viktigt att år efter år höja utdelningen istället för att tänka långsiktigt. Lite mer Dometic-flöde bara. Finanschef Stefan Fristedt säger att kassaflödet kommer bli negativt under första kvartalet. Man pratar också om att efterfrågan inom marine och fritidsfordon i USA har varit lite svagare de senaste veckorna. Då lämnar vi det bolaget och går vidare till nästa problemhärd, nämligen Kinnevik, som förstås... De sparkade sin vd för ett tag sedan. Nu sparkar de honom en gång till. Georg Janne fick gå på dagen igår söndag. Vi hade Georg Attlin härifrån Pareto i morse för att prata om Kinneviks svaga svit på sistone. Jag tycker det är liksom ett underbetyg att du sedan många år har haft den här agendan att investera i onoterade, snabbväxande bolag, och man helt och hållet nästan missar det som har funkat de senaste åren med AI. Man är inte med i några av de amerikanska, Tropic, OpenAI eller dylikt, och man är inte med i de lokala största succéerna som Lovable och Legora. Så att det är ett underbetyg också. Ja, det var Georg Attling där om Kinnevik. Några tankar kring bolaget och det som händer där? Nej, men det är inget bolag heller vi är investerade i. De har väl obligationer ute. Jag tror att de har varit ägare i några bolag som har haft obligationer utstående också. Bayport var ett sådant som var långivare i liksom, emerging markets. Det handlar väl på distressnivåer idag, så att ja, det är väl har inte varit gott kanon där. Nej, de tappade ju lite när de sålde Tele2. Det var lite det som var caset, att de hade sin cash cow som supportade hela casen. När de sålde av det så fokuserar de ju på illikvida privata tillgångar, och då blir det svårt jag tror det är det som marknaden har svårt med att värdera dem. Vi ska prata om private credit och private debt snart, men det känns som att kan man dra någon slags gemensam nämnare i brist på transparens och frågetecken kring vad saker är värda i ett bolag som Kinnevik som
på den bredare marknaden på kreditsidan. Ja, men det är väl många likheter just med det, vad som händer just nu i private credit-marknaden. Att man har inte så bra transparens, man undrar vad det är för några tillgångar som ligger där i. Och det är väl lite samma sak med Kinnevik som har gjort några sämre investeringar under de senaste åren. Så förtroendet är inte riktigt där. Så hade vi en hel del andra grejer på marknaden också. Boliden har lite problem att backa nu 2% och det efter att produktionen vid gruvan i Garpenberg stoppades efter att då seismiska aktiviteten ökat till onormala nivåer under lördagskvällen och bolaget kan inte heller ge någon prognos för när det kan återupptas. Men lite roligare för Sivers som rusar 40% här på ett spännande Substack-inlägg bland annat från Johan Rosenqvist, tidigare aktieanalytiker på bland annat Danske Bank. Seismisk aktivitet och Substack. Det är mycket Det är det på som marknaden. flyttar marknaden just nu. Apropå okända djur, GN Store Nord kanske inte är på alla tittares hornhinna eller trumhinna ska jag säga. Det är ett hörselhjälpsbolag som rusar nästan 40% efter en försäljning av just det segmentet i koncernen. Tidigare aktiv på kreditmarknaden men inte längre, va? Eller hur? Jag vet inte om de har obligationer kvar, men vi följde dem tidigare. Kul för dem i alla fall. Vi avslutar med helgens Financial Times-artikel om private credit som handlar om utflöden i mångmiljardklassen från den här investeringsformen. Vi pratade om den i fredags, vi fortsätter prata om den nu med lite andra infallsvinklar. Det rapporteras också om kanadensiska pensionsfonder som har problem med just private credit. Vi har ett par tidningsriv och ett par staplar ur nämnda Financial Times-artikel som visar att viljan att ta ut pengar har ökat. För det är väl så, jag är inte säker på att man verkligen har problem med liksom tillgångsmassan, men det är trångt i dörren på väg ut när illikvida tillgångar har förpackats i månadsvis likviditetsskrud. Ja, precis. Alltså, det är väl där risken ligger, tror jag. Jag tror det är det man måste förstå. Att när vi pratar private credit så kan man inte dela upp de aktörerna skulle jag säga i tre delar. En är liksom private debt-fonder som är helt inlåsta, man är inlåst i 10 år. Det matchar väldigt väl likviditeten i de underliggande lånen. Sen har du mer listade, tänk investmentbolag som köper de här lånen och så gör man utdelningar så det blir som en dividend yield-aktie, alltså så kallade business development companies. Det här är framförallt väldigt vanligt i USA. Och där skapas ju likviditeten genom att du kan köpa och sälja aktien. Så i stressade miljöer kan du sälja aktien men du kommer förmodligen komma ut till en rabatt mot NAV. Men sen där problematiken ligger, det är framförallt de här likvida och semilikvida fonderna där du då kan sälja på månadsbasis eller kvartalsbasis trots att de underliggande lånen är flera år bort. Och då, det funkar ju om några få procent vill gå ut därför du kanske har en checkkredit eller liksom lite cash så som du kan använda för att möta uttagen. Men blir det stora uttag, då skapas problem och det är det vi ser här just nu. Och jag tror också att marknaden, det är klassiskt, det händer i finansmarknaden hela tiden. Det blir en het marknad, det är exponentiell tillväxt i tillgångslaget. På slutet av cykeln så kommer retail in, alla jagar samma investeringar, investeringskraven sänks och du får upp lite frauds som har haft First Brands och liknande, MFS på asset backed lending. Och så har inte folk all information om det. Och de sista som var inne var förmodligen retail som inte förstod, precis som Christoffer sa, att de vill ha likviditet på en tillgång som inte ska ge likviditet. Mm. Och sen har du en problematik med liksom prissättningen. Nu verkar vi i publika bondmarknader där allting marknadsprissätt och så blir det liksom en nedgång så syns det direkt. Men i de här fallen så finns det ingen marknadsprissättning utan det är snarare att fonderna själva sätter värderingen på det här och då kan det finnas incitament att hålla värderingen högre än vad kanske ett rimligt marknadsvärde vore. Precis som riskkapitalbolagen, det brukar jag tjata om att deras innehav jämfört med noterade aktier inte värderas om kanske riktigt lika friskt kan man diskutera. Vi har en väldigt pedagogisk bild som ni väl kan snacka oss igenom så alla förstår Ännu skillnaden. mer pedagogisk. Ja, men precis. Nej, men om man tittar lite grann, som sagt, så jag och Magnus representerar den här nordiska high-yield-marknaden då, och om vi tittar avkastningsnivån i den så ligger det idag runt 7%, då, någonstans runt 5% över cash, och europeiska high-yield-marknaden ligger lite lägre då. Private credit-marknaden kan vi tänka sig att den borde ge betydligt mer som är inlåst så pass länge, men det ligger någonstans i paritet med vad du får i nordiska high-yield-marknaden.
det som skiljer mycket här, det är det vi är inne på, det är likviditeten. Då. I vår marknad så är det väl någonstans daglig till månatlig likviditet för investerare. Och ute i Europa så finns det lite bättre likviditet, det är större emissionsvolymer och då kan investerarna också köpa och sälja på daglig basis. Men private credit då, som sagt, det är helt bilaterala lån om man är inlåst väldigt länge. Räntekänsligheten kan vi också lyfta fram. Alltså, generellt sett i vår marknad så är det så kallade floating rate notes-obligationer där man sätter den här, vilken kupong du ska betala som en premie över riskfria räntan. Och det är detsamma egentligen i private credit-marknaden. I europeiska marknaden så brukar det generellt vara mer fasta kuponger. Så det spelar mer roll om räntorna går upp eller ner. Och jag fastnade på kovenantdelen. Kovenanter är alltså villkoren för när allting inte längre går som det ska och du måste få pengarna tillbaka. Ja, exakt. Och det är lite samma tema på här, att det är en het marknad. Mycket pengar kommer in. Kovenanterna kanske blir lättare då för att det är fler och fler. Man har sämre lending standards, underwriting. Och det är ju mycket snippets alla tar från där. Det är först har software som har sin tuffa resa just nu och då så ser folk att man säger att det är ungefär 22% av private credit är exponerad mot software. Nu vet jag inte om det är exakt så, men det är ju det man ser i tidningarna. Då blir folk oroliga. Folk kan inte ta ut pengarna, man litar inte på värderingarna. Det blir liksom en snöbollseffekt som kanske inte är helt sanningsenlig, men du har alla ingredienserna för att skapa oro. Jag är lite fascinerad av kopplingen mellan private equity och private credit. Private equity-bolag sa jag ju nyss är inte så bra på att värdera om sina innehav. De har mycket software, mycket mjukvara som har hamnat i kläm imagemässigt. Och så finansierar de innehaven med private credit. Så det blir liksom en skön mix av allt som är stökigt just nu. Ja, men jag läste en artikel i morse, tror jag det var, från Apollos CIO som i ett privatmöte, enligt artikeln, så hade han då ifrågasatt att alla är köpare av secondary private equity och samma personer är också klagar på private credit, men 80% av de här private equity är finansierade med private credit. Så Samma grupp vill... Ja, för man ska ta med sig att innan det att långivarna kommer skriva ner värde på de här lånen så ska ju teoretiskt sett aktievärdet i de fallen vara borta. Vilket i princip betyder att de vintages av private equity-fonder som har getts ut de senaste 5-6 åren skulle i princip vara värderade till 0 förrän vi får liksom en stort nedsätt på private credit-fonderna. Den debatten det hör man inte särskilt mycket. Så att jag tror, min tes är att det här framförallt är en likviditetsmismatch primärt. Och det är ju så man brukar säga att vi som har jobbat med krediter längre, de stora förlusterna i krediter sker inte på grund av defaults, utan det är ofta att man säljer stressed in till illikviditet historiskt sett. Och det är då han kommer och köper, för han är en distressed credit opportunity killer. Exakt. Det blir mycket svengelska. Jag hoppas på tydligheten i det här programmet är någorlunda acceptabelt. Vi ska fortsätta, ska jag säga, med ett tydligt exempel. Foxway tar hand om ditt företags mobiltelefoner och datorer, återanvänder dem. Det är cirkulärt, det är grönt, det är mysigt, men det har inte gått så bra. Är det en bra sammanfattning? Ja, men ungefär så. Det är lite ett typexempel här på ett bolag som skulle kunna ha haft lån i private credit-marknaden. Det är PE-sponsrat, Nordic Capital-ägare. De har 4,5 gånger leverade här i början och sen så har det gått sämre för bolaget, sämre omsättning och förlorat en del kontrakt. Och leverage ökade från 4,5 då till 8,5 nästan där på botten, som vi ser priset. Priset gick ner. Nu har de kommit tillbaka lite, 7,5 gånger, men sen i förra veckan så stoppade Nordic Capital in 30 miljoner euro equity. Så det är positivt. Men om man då refererar till private credit-marknaden, då kanske den här hade stått på 100 hela vägen. Och här får man ju både chansen att vara med på resan neråt eller kunna köpa och sälja obligation. Så det är en bra transparens. Ser du någon kreditmöjlighet här, Kristoffer? Absolut, vi är investerare i den här och vi var inne lite grann på vägen ner. Sen har det fortsatt lite grann ner efter vi köpte in oss också. Men det är såklart, det är väldigt positivt att ägarna vill stoppa in över 30 miljoner euro. Det betyder att de ser verkligen ett värde här framgent. Så att från vårt perspektiv så är det positivt. Man kan ju befara att riskkapitalister inte gillar att det syns på det här sättet och att det är ett argument för private credit. Du slipper liksom
få offentliga nedmarkeringar av värdet. Det var en ganska bra spaning. Den har jag inte ens tänkt på. Det kallas amend and pretend-marknaden. Liksom. Man gör förändringar för att marknaden till villkor och liksom ofta förlänger de här lånen och hoppas att det ska bli bättre. Snarare än att agera nu. Då. Amend and pretend. Amend and Jag skriver upp det. Det är väldigt fint. Amend and extend är väl det faktiska ordet. Men pretend är väl lite mer i... Vi fortsätter vår uttalningsresa. Esmel Sade Holdings är ett uppmärksammat och också problemtyngt case som du pratade om första gången du var här. Distressed har fortsatt haft det lite jobbigt. Vad ser vi här? Vad är yield to maturity? Bara så vi... Ja, jag var ju här ett år sedan och pratade precis när de hade förlängt den här obligationen. Då handlade det någonstans på runt 20% i yield eller avkastning. Och som ni kan se nu så har det dubblats. Sen ligger runt 40%. Och vad det här är, det är liksom ett privat ägarbolag som har några dotterbolag. Framförallt Olivia som är det stor för merparten utav navet. För ett år sedan tror jag värdet på de här dotterbolagen var ungefär runt 8 miljarder mot en obligation som var någonstans runt 1,5 miljard. Nu har man skrivit ner värdet på de här tillgångarna till närmare liksom 5 miljarder och obligationen är lite strax under 2 miljarder. Så att, du har ändå en väldigt 3 miljarder liksom equity-kudde bakom det här för dig som långivare. Och tar du då också beaktning att obligationen hamnar liksom runt kurs 60-65 idag, så betyder det i princip att innan du som obligationsägare förlorar pengar så ska du skriva ner värdena på de här tillgångarna med runt 80%. Så att vi tycker fortfarande att det där handlar orationellt lågt. Och att vi får se vad som händer under året här med om IPO-marknaden hålls öppen eller kan vara öppen och ifall Livia kan börsnoteras. Men det kan ju såklart vara en väldigt stark katalysator för att det här handlar tillbaka till par. Håller du med, Magnus? Jag är inte involverad i EHAB, men jag följer det på sidlinjen. Och, att den handlar ner på 60. Det är förmodligen förtroendekris som förklarar en stor del av det. Om de har skrivit ner värdena på innehav konstant så ifrågasätter man, precis som private credit där, vad är de verkliga värdena? Eller som i Kinnevik då, vad är de verkliga värdena? Så jag tror det är en liknande koppling. Men skillnaden här är ju att man sitter i krediten och du har skydd med tillgångarna. Det måste finnas något värsta scenario där företagsgrundare, och då vill jag inte prata om någon individuell, men när man gör analysen så tar man hänsyn till att en person skulle kunna föra ut pengar eller bete sig illa. Är det liksom, ingår det i bedömningen generellt när du tar igen de här lite mer problematiska krediterna? Alltså att titta på dokumentationen kring obligationer, det är såklart en stor del av vårt jobb som förvaltare, och det är liksom någonting som vi ofta fokuserar väldigt mycket på, vilket case det är, vilka möjligheter har ägare att betala utdelning till sig själva, eller om det är private equity-bolag, vilka management fees man kan ta, eller som i det här fallet då, såklart att vi är väldigt fokuserade på att skulle det bli till exempel en försäljning av en IPO av Livia och att ägarna inte ska kunna göra en utdelning. Det är såklart fundamentalt att det inte är så, utan det ska gå först till obligationsägarna. Så att det är jätteviktigt. Men om vi går raskt vidare, jag tänker vi kan nämna Ellos också. Som väl är ett bra exempel på när det har gått bra för obligationsägarna, eller vad säger du, Magnus? Ja, men exakt. Ellos har vi varit med i ganska länge och där gjorde man ju en debt conversion. Så obligationsägarna fick ta över bolaget och gjorde om skulden. Så från att ha 1,5 miljard skuld så gick man ner till 750 miljoner skuld. Bolaget är ett väldigt fint bolag, men det var för högt skuldsatt. Och nu siktar väl de på en IPO, har de kommunicerat inom kommande 12 månader. Så det går ju att ta aktierna och göra något fint av det. Och det är väl lite det Christoffer menar, att det är den backingen som kanske finns i EHAB. 2 kommande börsnoteringar, alltså att hålla koll på om marknaden lugnar sig. Avslutningsvis ska vi prata om just marknadsoron. Vi snackade lite om det i fredags. Ska vi jämföra det här, det vi ser idag, med oljeprischock, inflationsavtryck med 2022?
Det finns väl likheter, var ett krig som bröt ut då med Ukraina, vi har krig här nu. Jag tror att det finns vissa olikheter också. Men vi gick från nollräntemiljö upp till räntor liksom på 3%. Det var verkligen en chock för systemet, både för hushållen och även för företag. Och vi hade framförallt kanske en fastighetssektor i Sverige som är ganska hårt belånade fastighetsbolag. Jag tror att skillnaden där nu, om man tar till exempel fastighetssektorn, så är många av de företagen tagit ner sin skuldsättning. Det har kommit in equity från ägarna, och sen har det haft indexjusterade hyresavtal i linje med inflationerna, så att kassaflödena har faktiskt bättrats också. Så att det finns mycket som tyder på att det kanske inte behöver vara samma chock. Så det är klart att det är en risk för hur länge det här blir utdraget med höga oljepriser. Nej, jag håller med. Centralbankerna kan inte sänka oljepriset genom att höja räntan. Men som Kristoffer säger, det är om man får en plötslig ökning av räntan. Tidigare när vi gick från 0 till 4%, det är infinity. Nu kanske, om vi skulle gå från 2 till 4, så är det ju bara dubbelt så mycket. Vi har ju faktiskt en ganska mastig centralbanksvecka i antågande. Både Riksbanken, SEB, Fed och Bank of England. Antar att vi inte får någon överraskningshöjning från Riksbanken, men någon tanke om makrobeskeden som väntar? Nej, men jag tror att de flesta antar väl att det inte kommer bli några höjningar, men jag tror att kanske skiftet har ändras lite då från tidigare början på året för att kanske förhoppningar om vissa sänkningar, chanserna för det kanske har minskat, och man snarare börjar titta på eventuella höjningar längre fram senare i år eller under nästa. Då. Jag tror centralbankerna denna vecka, det är väl 4 stycken, ingen kommer göra någonting, precis som Kristoffer säger. Marknaden prisar in en höjning från Fed och så sänkningar från både ECB och Riksbanken kommande år. Då. Klurigt läge ändå. Blir du lyssna på presskonferensen och se vad de signalerar? Det handlar om allt om kommunikationen från centralbanken. Mycket bra. Tiden går fort när man kommunicerar så här trivsamt, pedagogiskt och studsigt och pikt som vi gjort tillsammans med Kristoffer Malmström och Magnus Trini. Vi fortsätter igen imorgon då med fokus på aktier, lite mjukvaruångest för att fortsätta på de här 3 apokalypsryttarna. Treenigheten. Mjukvaror, AI, Den krig giftiga. har vi också. Jag vet inte hur många det är, men börsen är i alla fall tillbaka 11:45. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.